Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle prata om den här lilla gynnaren. Vår gräsklippare som får jobba en del här i Sundhult. Ja, det är himla skönt att ha någon som klipper gräsmattan åt en så att det ser ganska fint ut. Och så har man lite tid till annat. Vi har haft en automover sedan 2005. Men i år så har vi bytt upp oss till en Husqvarna Automover 430X. Som klarar lite mer yta än den gamla vi hade. Och det har vi gjort av en anledning. För nu ska den inte bara klippa gräset här i vår trädgård till vårt hus. Och grannhuset som ligger här bakom. Utan nu tänkte vi använda den för att klippa även vid våra odlingar. Så vi har dubbla laddstationer. Här står den andra laddstationen. Vi fick tag i en begagnad laddstation som även passar till den här 430X. X-et står för att den har lite GPS-inställningar och så. Och nu ser ni här på displayen att nu står det ingen slingsignal. Det beror på att just nu så är den kopplad till den slingsignalen som är på trädgården. Uppe i trädgården som är på andra sidan det huset. Det finns liksom ingen bra väg ner runt här för att komma ner och kunna klippa det området som är runt våra odlingsbäddar. Just nu står den på en profil inställd för att klippa i trädgården som det står här på displayen. Jag går in i menyn och så går jag in under inställningar. Och väljer profiler och så väljer den profilen som är för den här ytan som kallas för broåker. Och trycker OK, välj. Och då startar klipparen om. Och eftersom vi har parat ihop det med den här laddaren tidigare och sparat det i den här profilen. Så är den redo att klippa här nu. Trycker jag start. Så nu kan den få klippa här ett par dagar. Så blir det snyggt och fint här runt det här området. Medan gräset uppe i trädgården får vila lite grann. Och när det blir färdigt här så är det lagom att ta upp den till trädgården igen och klippa det där. Visst är det så att det finns knappast något så rogivande som att se en automover som klipper. Det är väldigt trevligt. Bäst att akta mig lite här så den inte kör på mig. Jag tror det är ungefär en vecka sedan, kanske 10 dagar. Sedan som vi la ner slingan här och den går knappt och ser redan nu. Så det tar bara ett par veckor så är den helt borta. Men den finns här i gräset så man behöver inte gräva ner den. Och vi har tagit sån här järntråd som vi bara har böjt till en bygel. Så. Som vi sedan sätter fast slingan med i marken. Och fördelen med att använda en sån här järntråd det är ju att den kommer att rosta bort. När du köper en robotgräsklippare annars med färdigt paket så är det ofta plastbyglar som man använder för att sätta fast den här begränsningsslingan i marken. Men det tråkiga är att det blir bara en massa plast i marken som inte försvinner. Den här järnbygeln kommer ju att rosta och försvinna ner i marken som mineraler. Och sedan så tar vi och fäster det i marken och slår ner med en hammare eller bara trycker ner så. Så sitter slingan ut med kanten där vi vill.
För att ladda ihop slingan så har vi använt en lödstation som är batteridriven med ett sånt här batteri som är till för trädgårdsmaskiner och elhandverktyg. Och den finns, där finns också en sån här lödstation. Det här är den billigaste varianten. Det finns en lite större version som har möjlighet till temperaturinställningar. Men det gör att vi var som helst där slingan finns, även om vi inte har el, kan reparera den. Eller ja, reparera den eller löda ihop slingan. I det här fallet, den skarven som vi ser här, den är en, där slingan tog slut. Vi behövde skarva i en ny bit. Slingan löds ihop där, metallen med lite lödtänd med den här lödkolven. Innan dess så har jag trätt på en bit av den här krympslangen på begränsningsslingan. Och så drar man in den över skarven. Och för att få den att krympa och täta så att det inte kommer in fukt i skarven, så har jag använt en vanlig braständare. För lödstationen där, den ger inte riktigt så bra värme eller värmestrålning så att krympslangen krymper på ett bra sätt. Då är det ett enkelt sätt att använda en sån här braständare och så värma lite på själva slangen för att få den att täta mot begränsningsslingan då. Nu får klipparen jobba på här vid grillplatsen vi vill ha klippt. Vi vill ha klippt vägen bort till hagen där, vägen ut till vägen. Ytan här jämte själva odlingarna. Ni kanske nästan kan se där vi tvättade äggmobilen. Och vägen upp till gödselplattan som vi har där uppe och stallet och så. Så där, nu får klippan gå här och klippa till dess. Ha sin egna laddstation där. Och ja, vad kan det bli? 3 dagar kanske är. Sen tar vi tillbaka till trädgården så att vi får klippt och snyggt i trädgården också. Det är himla behagligt. Och nu får vi snart ta hand om hönsen här för idagen och plocka lite ägg och sådant. Så snart måste jag lämna er. Under tiden så kan vi ägna oss åt hönsen och odlingar och annat. Medan klipparen klipper färdigt så säger jag hej hej från Sundhult.